Nesta, sorry, odor yan. Sorry. Om vi dividerar allt med negativ 2 så får vi, vi börjar med x upphöjt till 2 så får vi x upphöjt till 2. Och sen plus 5 genom 2x och sen plus, minus 3 genom 2 är lika med 0. Så har vi p är 5 genom 2 och q är negativ 3 halv eller 3 genom 2. Då har vi x är lika med negativ och sen 5 halv genom 2 plus minus roten ur 5 halv genom 2 parentes i kvadrat subtraherar med negativ 3 genom 2. Så har vi negativ 5, 2 multiplicerar med inversa på den en halv plus minus 5 halv multiplicerar med en halv i kvadrat där plus 3 halv. Då har vi negativ 5 fjärdedelar plus minus roten ur. Är 5 upphöjt till 2 det är 25 genom 4 upphöjt till 2 det är ju 16. Och därmed 3 halv. Om jag förlänger det med 8 16 då, precis. Så är det negativ 5 fjärdedelar plus minus 25 plus 24, vad blir det? 49. 49 16-delar. Negativ 5 fjärdedelar plus minus 7 fjärdedelar. Det är vårt x. Så x av 1 är lika med negativ 5 fjärdedelar subtraherar med 7 fjärdedelar. Det är ju negativ 12 genom 4. Det är ju negativ 3. X av 2 är negativ 5 fjärdedelar plus 7 fjärdedelar. Då har vi 2 fjärdedelar eller en halv. Okej, B. Om vi delar allihopa med 5. Så har vi B. X upphöjt till 2. Addera med 1, vad blir det? 45, 9, 30, 1,96 är lika med 2,8x. Subtraherar med 2,8x. Subtraherar med 2,8x. Ska bara dubbelkolla om jag har gjort rätt. Där, 9,8. Dividera med. Anisar inte. 5. Nej, 9,8. Dividera med 5. 1,96. Ja, det var rätt. Och sen 14. Dividera med 5. 2,8. Det är jag nöjd. Okej, så har vi x upphöjt till 2. Så tar vi 2,8. X är därmed 1,96. Där. Är lika med 0. Så pika formeln nu då. X är lika med negativ. Sen negativ 2,8 genom 2. Plus minus roten ur. Negativ 2,8 genom 2 i kvadrat subtraherar med 1,96. Så har vi 1,4 plus minus 1,4 subtraherar med 1,96. Då så. I kvadrat förresten där. Så.
1,4 i kvadrat. Och det är ju 0. 1,96. Den här är lika med den, så det är 0. Så vårt x är lika med 1,4 plus minus 0 då. Så vårt x av 1 är samma som x av 2 som är 1,4. Den här heter dubbelrot.